Ja, det kommer folk där bak. Ja, bak? Bak oss. Det är bara ni ju. Det är 12 kvar. Ja, kanonläge. Kör. Vad fan får de? Där är det. 8. Jag stör dig bara nu, kom va. Dubbeldopp i elbil. Är det vatten där? Nej. Nej, inget vatten. Nej, ingen vatten. Tyst nu med er. Oj! Fan, Eller hur?